Du kan. 16 kan jag ta. Vi tar 6. Grannar. Nu tar vi startmotor. Är du med nu? Så har vi 5 sekunders fullt där uppe. Så jävla starten. Ja, och så svag vänster. Svag bara. Och så ner. Och så höger. Och så runt och så lite svagt vänster. Lite svagt vänster till och sen höger. Lite svagt. Och sen fram och sen hopp. Och sen efter höger skarp. Och sen vänster. Rakt. Och så hoppar vi. Hopp. Och så vänster kurva. Skarp. Och så upp. Och så en lång höger. Och så kniper den. Runt. Så kör vi. Och så vänster. Och så litet hopp. Och så, nej precis efter kurvan. Och så, tack. Hopp. Och sen höger. Rätta upp. Lite vänster, höger igen. Och så skarp vänster. Och så kramhoppet. Och så kommer skyltarna där. Visa hur många sekunder. Och så vänster. Och sen upp och så lite rakt och så höger. Och så höger igen. Och så runt och så rakt. Lite vänster. Lite höger. Och sen tunnelhoppet. Och sen skarp vänster. Skarp höger, lång innan platåhoppet. Upp! Och så full fart där, fullfartsrakan. Går som satan. Fullfartshoppet. Så, det var helt klart.